God morgon! Då är vi äntligen ute. Här har vi grabbarna som budade hem Musikhjälpen. Ja. Vi ska köra idag en privat sjö i Tyllinge Fishing. Så stort tack till er att vi får vara fiska på den här sjön i två dagar. Vilka har vi med oss? Anders heter jag. Jag heter Matteo. Pappa och son. Sjukt roligt. Det har ljusnat lite nu. Vi har haft 42 fäll redan nu. Så vi får sprunga lite, så det får vi ta introt lite senare. Så förväntningarna är stora för dagarna. Ja, shit. Verkligen. Vi hoppas på lite PB och sådär. Ja, verkligen. Alltså, så vi ser fram emot två dagar fiske med Let's Fish Movies. Ja, det är ju... sjukt roligt är det. Får vi se vart det bär av liksom. Så att jag tänker att ni får hänga med. Glöm inte trycka på tummen upp. Så hoppas vi på stora fiskar. Let's Fish. Vi har aldrig fått så här mycket fisk någonsin under två dagar. Vi har inte fått så här mycket fisk under... Nej, det är helt otroligt fisk har det varit. Så att vi är otroligt nöjda med allt. Ja, god mat och fantastiskt sällskap att vara med. Så att ja, en riktig kanonhelg. Fem minuter och dra denna fina. Sjukt. Ja. Sjukt roligt. Fantastiskt alltså. Ja, verkligen. Helt otroligt. Det kommer fler. Ja. Vi kan släppa tillbaka. Snyggt. Så. Yes! Grattis! Tack! Första ismetet sedan. Ja, första ismetet sedan. Ja, vad roligt. Ja, verkligen. Så otroligt. Nu jädra. Nu är vi igång. Ja, nu är vi igång. Och det kommer det bli. Ja, den. Det är bara att ta spöt och sen börja veva som förut. Och göra ett hårt mothugg. Bra! Snyggt! Jättebra! Du är ju kung. Det är bara... Jäklar! Den här ser också bra ut. Ja. Nu behöver vi inte veva. Det är bara att lyfta upp han lite. Nu tar gurkan. Oj, den här är fin. Den här är riktigt. Den här, oj jävlar. Det här är du kanske meter. Ja, det kan jag. Det kommer några meter. Ja, jag tror inte någon jag har sett har inte varit meter idag än i alla fall. Det kan ha varit den första som jag fick. Så är vägen för kameran. Nej. Snyggt. Det var lite bättre för att det var i magen. Ja, det var roligt också. Eller? Ja, eller? Jag kommer här nu. Det är bara att köra. Sätt mig på ryggen. Bra, en gång till. Det var en liten du. Ja, mörten. Det här var lite skitfull då. Snyggt. Roligt. Fantastiskt. Yes. Fan, jag trodde den var så mycket större alltså. Den såg större ut när den kom upp där. Ja. Men alltså...
Bra, och sen ha med mig spöt bara ner ifall... Håll så jag hela tiden nära. Den här är bättre. Dubbelfäll. Son här, pappa där borta. Håll ner med spöt på honom och dra. Så ja, jättebra. Så hela tiden. Bra, Matteo. Ner med så, ner, bra. Oj, oj, oj. Hur går det, Anders? Håll, försök hålla linan så att den inte går mot kanten hela tiden. Spänd lina. Bra. Håll spänd på det. Bra, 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 bra. Vad hände, Matteo? Fick nytt PB, 101 cm, 5,9 kilo. Jävla roligt, vet du. Ja, väldigt. Var det vi kom hit för? Ja, då var det. Vilken fisk och en stor fisk. Aha. Håller du upp alla lite gång? Nu. Snyggt. Nice. Får man kramas nu eller? Ja. Oh. Grattis. Tack, roligt. Jättebra här. Jajamän. Är den bra eller? Ja, den är okej. Okej. Sen när den vill börja komma upp så tar jag och lägger ifrån mig kameran. Ja. Snygg fisk. Ja, verkligen alltså. Ja, det är helt sjukt fiske. Ja. Jävlar alltså. Det är fäll där med. Ja, shit. Snyggt. Yes. Fisk nummer 8. För dig. Ja. Jag vet inte hur många vi har upp tillsammans. Det är ganska många just nu. Ja. Oj, nu fäller jag snart där. Ja. Här, jag fixar. Vi var. Oj. Den kan drog av vippan när jag smält och limmat. Ta den här. Det var en stor brax på som jag hade som vagn. Fan, min vippa. Jättebra. Nu. Håll upp kameran lite. Den är större. Den är 80 kanske. Snyggt. Det är ju proffs på det här, ja. Uff. Fan. Jag vill komma upp. Och 85 cm är väldigt stor mage. Så man ska köpa tillbaka den. Oj. Oj, den. Oj. Ja, kul. Ja. Han är där. Bra, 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 bra. Släppte han? Nej. Ja, inte så stor. Ja, man brukar se dem. Snyggt. Ja, verkligen. Roligt. Ja, verkligen. Så jäkla kul. Bra jobbat. Yes. Snyggt, grabbar. Knyta direkt, ja. Hårt. En gång till. Hårt. Bra! Det här är garanterat en bättre fisk. Svår. Det så här är jag inte känt hittills idag. Nej, det är bra. Bara lugnt bara.
Nu känns jag liten igen. Ja, lite. Det här är så jävla stark. Fan. Linus, jag har ingen tång. Nej, han är inte alls liten. Han är inte liten. Så är liten han faktiskt. Eller han var lite mindre än vad jag trodde. Nu kan jag inte veva mer heller. Nej. Jag kan slita. Så. En upp dig. En upp dig. En upp dig. Grabbarna där borta och där borta. Så har vi ett fäll här också. Vi hoppas att det inte är någon stor. Han var slank. Ja. Hans pers är 95. Mm. Ja, det var skönt att det inte var så stor. Jag tyckte han var stor. Ja. De ser så stora ut. Börjar fälla lite igen? Ja, de börjar fälla lite igen. Ja, det är jäkligt fint. Hoppas på att de större kommer att klippa snart. De har 90 fiskarna. Ja, precis. Snyggt. Yes! Jädra bra! Där ja! Vad hände precis? Nytt PB, 97 centimeter och 5,2. Fantastiskt, ja. Helt underbart. Tack. Ja, helt suveränt. Fyra PB:n idag. Fyra PB:n. Ja, kan inte bli bättre. Yes! Ja. Sådär då. Klockan är 3:15 och... Fisket har väl dött av lite nu. Inte abborrarna hugger inte och inte så mycket fäll. Dock de fällen vi har haft nu har det känts som att det var lite större fisk. En meters fisk är upp, tappat. Jonas hade en stor i morse också innan det blev ljust. Och innan grabbarna hann ut. Men ja, det är lite segt nu. Vi ska köra 45 minuter till. Och sen blir det en dag 2 imorgon. Så då får ni hänga med dit också. Och idag har vi haft över 100 fäll i alla fall. Och säkert... Ja, över 50 abborrar har vi fått i alla fall, så att ja, det är roligt. Ja, inget att klaga på. Imorgon kör vi nya tag. Let's fish. Wake. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun.
let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Grabbarna får musik, som vi där musiker, men har inte kommit ut än. Varit lite sena. Och jag är uppe i 12 fäll. Jonas 8 kanske, Gurra 5. Så det fäller på här på morgonen. Vi har spönat i kanske en halvtimme. Åh, oh shit. En 96 och 97 har jag upp. 12:e fället. Eller 13:e. Stor havborre hade jag på här. Nu kommer den där åkaren. Ganska fin. Jag mäter dem inte nu när vi har guidning. Men runt. Inte metern kanske, men 95. 95. Han är ju rätt lång ändå. Ja. Saftigt byggd alltså. Det är som en gravid tjej liksom, man känner att det rör sig här inne. En liten dusch med, snyggt. Rulle, en bait runner. Flera år gammal. Funkar hela tiden. Det kan ju vara hur kallt som helst ute och det löper ju ändå ut lina. Så det är bra. Här sätter vi lyt cirka 20 cm ner från hålet. Och jag har tass på cirka 40 cm, så då kan ni räkna ut själva hur långt ner mörten sitter. Djupet här är mellan 2 meter över hela sjön. Mycket gräs i sjön, så man vill ju inte att de ska gå ner och sättas i gräset. Eller ligga i gräset. Femma sitter allra längst ut, så det är lätt att lösa ut. Klinga, spöhållare. Brukar jag spänna åt lite så här. Så att det blir fjång i vippan sen. Nu går den. Jajamän. Han släppte där. Nej. Jag var där. Ja, jag såg han inte ens. Så var mörten eller braxen. Vad hände? En finan. Precis på det helt sjukaste sättet. Den satt inte ens fast i alltså min krok satt fast i en annan tafs som vi precis tappade. Ja. Det har varit en dusch istället. Jag tappade den. Ja, det är lugnt. Det kommer fler. Mm. Yes! Grattis! Tack! Roligt! Väldigt. Kanske vi får den här. Fantastiskt. Det är ju allt du kan nu.
ont. En gång till. Bra. Kom igen. Nu räcker det. Fäll, Anders. Ja, vad? Nästa. Jag tror han är jätteliten. Ja, jag också. Jag är rädd för det. Det kan vara till mycket lin nu. Fortsätt viva. Kom igen, spär på det. Ingen släpp. Kom igen om man drar nu. Han kom mot hålet. Jag tror han kan vara stor. Han är inga små ryck. Lugn nu. Du kan hålla upp så lite. Lugn. Han är jätteliten. Var han där? Ja. Alltså det är en minifisk. Nej. Är det inte? Är du säker? Jag tror det. Han såg rätt mini ut. Öppna tassen. Nej. Han är inte en metersfisk, men... Nej, han kanske är 80. Nu kommer han. Ja, lyft. Han är inte klar. Hans fight var dock... Så dålig han inte. Var det en rolig fight, Matteo? Ja, väldigt faktiskt. Jag trodde att han var lite större, men ändå en fin fisk. Vi har 116 fäll för tillfället. Det här vid lunch. Nej, klockan är väl rätt i alla fall. Kanske lite mer. Vi kör väl till 2:30 ungefär idag. Du ska iväg. De ska hemåt med en trasig bil. Så att ja. Oruggigt vart det nu är inte varm mat. Ja, det, man blir kall. Ja, man ska inte äta varm mat. Man ska äta ingenting. Det är som vi brukar göra. Ja. Det är nog bara att ha den där wackan. Ja, det är bara att ta. Shit vad den går. Ta den då. Där då, nu har vi. Nu har vi en. Nu har vi en. Kom Linus! Mjukt att ha spöat med, va? Ja, det är normalt. Är det stor? Ja, det här var ju... Det ser ut som att hela rullen tog stopp. Nej, ja, ja, gud. Det tog stopp. Den gör jag fick bajsa lite. Kolla vad den var, alltså. Ja. Kolla micken. Det här är en gris alltså. Det här måste vara det. Jag fick inte så mycket fisk. Nej. Jo. Han släckte. Nej. Nej. Fan. Där hade vi. Det där var en stor alltså. Ah, fan. Ja, den bara drog alltså. Den där var stor bara. Ja. Fan. Helvete.
Det här är det tyngsta hämtet. Det är bra. Gurkan här. Jag ska hämta stora kvar. Det känns som att jag inte har tidigt i alla fall. Det är bra. Det är bra. Jonas, din mick. Vart ingen dusch än. Tack. Bra jobbat. Tack. Roligt. Ja, väldigt. Nu är det lite större igen. Tjena. Tja. Jag tänkte bara, vad heter du? Jag heter Matteo. Hur gammal är du? Jag är 11. Hur länge har du hållit på med fisket då? Jag började när jag var 7 tror jag, så 4 år. Mm. Har du någon favoritart? Jag gillar mest att fiska gädda tror jag. Vad har du för favoritmetod när du fiskar gädda? Jag gillar verkligen att fiska med jerkbaits. Mm. Vart brukar ni fiska någonstans? Vår hemma sker Roxen i Linköping. Mm. Och PB på gädda? 6,2 kilo, 101 centimeter. Snyggt. Hur känner du att helgen har varit? Har det varit roligt? Jag tycker att den har varit väldigt bra. Jag har aldrig haft sånt här bra fiske innan. Många stora fiskar och många små. Mm. Ja, mycket abborre har fått också. Ja. Ja, skitroligt. Kommer du ismitta igen tror du? Ja, jag hoppas verkligen det. Det är jättekul. Mm. Super. Då tackar vi för dig, Matteo. Ja, tack så mycket själv. Nej. En mindre. Men lika kul. Åh, jävlar. Ja, den ska. Ja, den är fin. Han är lång, du. Ja, inte riktigt, va? Nej. Oj. Oj, la. Hur lång var han, Anders? Den var 95 centimeter. Härligt. Ja, fantastiskt. Har typ en halvtimme kvar av dag 2. Ja. Hoppas att det fäller några till större. Då är vi... Missat 2 riktigt bra fiskar. Ja, riktigt. Alltså 2 stycken väldigt stora. Så det skulle vara fint att ta en sån här på slutet, ja, innan avslut. Vi hoppas. Ja, verkligen. Yes! Det här var skönt att ta den. Ja, nu är det dags att ta den. Okej, den här är stor. Du vann där så bra ut mot hugget. Du är ju tvärstopp för fan. Ja. Pumpa in den ovanpå. Sen när den rusar kan du ta och hålla den mot. Det ser knappt ut som att du kan göra den. Den sitter... Jag ska vika ner det här jävla året. Fan, det kommer upp. Den här får vi inte tappa nu. Jag vet inte om den är svårt att känna så här. Okej. Okay. Hur hård är bromsen? Får kolla den. Den är sten på den. Slör upp det lite. Ja. Sen kan dra lite om ni. Nu får jag. Ja, den här är bättre ju. Jag tror inte den vet den är krokad än riktigt. Åh, jag ser den där. Jag kan inte se hur stor den var. Jag kunde bara se hur den är. Den är stor. Den är stor. Nu drar den. Nu är den förvandlad. Ja, det här är nog, kan nog vara en meter. Nej. Nej. Nej, den är på. Ser inte som ett jättekommande. Här kommer den lite. Den här kan ju vara så urgrisig som helst. Jag ser den där. Jag har inte sett den här. Jag har sett den länge lite. Den är fin. Fan, inte tappa den. På den där bracken kan det bara vara fina saker. Kolla, kolla. Oh. Den här är bra, den. Den här är bra. Ja. Den är krokad med båda krokarna. Åh, den är en meter, det är den.
Den är en meter. Den är stor! Den är en meter. Än inte det. Ja, det måste den vara. Kolla, den är, den här är stor. Den är tung med. Det här är nog nytt vikt och kläng. Ska jag hjälpa dig? Ja, det här måste vara. Vad hände, Anders? Vilken riktigt fin. 97 centimeter. Vad var det? 5,9. Ja. Ja. Jävla tangerat PB kan man ju säga. Det är metersfisken nu. Sen är det. Ja. Yes. Där ja. Tack. Men Anders Koretsa heter jag. Kommer från Blekinge egentligen, men bor numera i Linköping sedan 20 år tillbaka. Vi kände att vi ville bidra till Musikhjälpen på något sätt och tänkte väl då att vad kan vara bättre än att göra det och samtidigt få uppleva en sån här fantastisk helg tillsammans med Let's Fish Movies. Anders, vad är för favoritart att fiska? Min favoritart att fiska är helt klart gädda. Det är det jag fiskar mest. Sen är det ju även en del flugfiske efter bland annat regnbåge och så vidare som jag gör. Men gädda är favoritarten. Har du någon speciell metod du tycker mest om när du fiskar gädda? Metod för att fiska gädda är väl det är allmänt spinnfiske på olika sätt, så att inget specifikt egentligen, utan lite blandat för min del. Härligt. Vad har du för tankar kring helgen? Har det varit roligt och sådär? Helgen har varit helt fantastisk. Vi har aldrig fått så här mycket fisk någonsin under två dagar. Jag har inte fått så här mycket fisk under... Det är helt otroligt fisk har det varit. Så att vi är otroligt nöjda med allt. God mat och fantastiskt sällskap att vara med. Så att en riktig kanonhelg. Härligt. Då tackar jag dig, Anders. Ja. Super. Tack själv. Den kommer kanske gå av här. Ja! Försöker hämta mört! Vev in lite. Ja. Transvatten. Men den är fin, ja. Men den är inte riktigt den som vi vill ha den. Nej. Ja, det är så sjukt att fiska, alltså. Jag tycker de är asfina. Ja. Fan. Jag tror de har mycket större, alltså. Ja. Ja, jag känner dig. Det här är ett snitt som en är fan en till, alltså. Ja. Så där, då är helgen slut. Två fantastiska dagar, mycket fisk. Och jag vill först och främst stort tack till Abu som har sponsrat lite grejer till grabbarna. Och att vi bidrog till Musikhjälpen. Ja, superroligt. Precis. Ja, tack till Tilling också som lät oss att fiska här. Fisket har ju varit det har varit mycket fäll. Igår, vad sa vi? Cirka över 120 var det nu. Igår också. Vi säger 120. Och idag har vi klickat alla fäll. 127. 127 stycken. Så det har varit bra. Och toppfisken har vi här. En på 101 centimeter, 6,2 kilo. Ja, men pappa slog vikten. Och jag fick 6,3 kilo, ja. Mm. Lite kortare då, 97 centimeter. Men vi har ju haft en helt fantastisk helg, verkligen. Mm. Vi får tacka... både Linus och Jonas och Gustav så otroligt mycket för detta. Vilken helg ni har ordnat. Tack och själva. Tacka Abu med då för de fina grejerna vi fick. Alltså, så att,
Superroligt. Ja, verkligen alltså. Så har ni gillat det sett, glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera på YouTube-kanalen. Så ses vi i nästa film. Let's fish!